Välkommen tillbaka till Mix. Idag så ska vi fara på roadtrip och vi kan säga väl en vanlig roadtrip. Vi ska nämligen få till Umeå. Så vi tänkte att ni ska få följa med. Och varför ska vi få till Umeå? Ja, vi ska fara och hälsa på Andreas nämligen. Han är där på praktik så han är på det här Umeå universitetssjukhus, va? Visst, Stoffe? Jo. Ja, exakt. Så vi ska få hälsa på honom, så ni får följa med. Ja. Ja, vi börjar vara på väg här nu. Vi är väl om en stund i Vasa, ja, så ta vara och få på båten. Ready för lite båtliv. Ja, kärgårdsbord. Ja, kärgårdsbord. Ja, vi hade bokat kärgårdsbord nämligen, så vi ska få ett lite fisk. Om man nog en gång får på en sån där resa, så man ska nog ta sats då lite. Ja, vi tänkte. Speciellt under det här coronatiden, då inte man har kunnat fara någonstans. Så. Senast gången var nog god åtminstone, jag minns nog här. Mycket fisk och så det ena andra. Jo. Men det säger ju sig självt för sig att det är mycket fisk. Sådär här. Jo, jag, nästan inte till någonting jag tidigare då. Jag tänkte att hungrogare man är om man får på kärgårdsbord. Ja, du sparade du. Jag måste äta en sopptallrik. Nej, jag bara äter lite köttbullor. Ja, jag måste äta nästan en sopptallrik jag är tidigare för jag fick slut tidigare på jobbet sådär. Ja, nu är vi inne i centrum, ja, så snart börjar vi vara nere vid hamnen ändå. Det är fint, faktiskt. Fina väder. Ja. Får jag hoppas att det är fint imorgon då vi ska gå runt i Umeå. Naja, nu hade vi på att vänta på det här, vad heter det, check-in? Ja, vi ska se nu då hur länge det tar. Det tror jag nog att det tar så hemskans länge, men... Ja, hej igen. Ja, nu är vi ombord på båten. Vi står här på soldäck. Sådär här. Vi gick lite fortare än vad vi trodde att komma i land på båten faktiskt. Jag trodde vi skulle få sitta bra stånd och vänt, men vi fick komma nästan direkt, så var ju skönt. Och inte några problem med några parkeringar eller någonting. Vi var nästan först ombord på båten och var allihopa, så här var inte några problem där. Tror du att det kommer vara så mycket personer på båten, vet du faktiskt heller. Det verkar vara som att det kommer vara ganska lagom mycket folk. Det brukar vara lite tungt där jättemycket, men jag var kanske så det lagom för en gångs skull. Ja, gott. Skärgårdsbord. Efterrättstime. Ja, nu har vi ett i det här skärgårdsbordet och tänkt börja söka oss mot lobbyn och kanske baren och eventuellt fanns en gåskåda i butiken, se vad som finns. Finns ju alltid något med tax-free som man kan köpa, så vi ska få skåda lite. Nå, jag har något säg så det långt på resan. Ja, det är jävligt roligt, va inte. Sitter jag med en sida då, eller en lunker och trevlig musikare och allt. Sådär. Om det även att timmar ännu för en Veland i Åland, men... Eller på Umeå, Veland i Umeå, men vad heter det här? Hur många timmar är det tills vi är i Umeå? Kanske två, ungefär. Så. Always be a good boy, don't you ever play with gun. But I shot the man in Reno, just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I'll hang my head and cry. That's right! Nå ja, då var vi i Umeå då. Nu ska vi fara ner till bilen bara så det här. Kan vi börja köra ut ur båten, ja. Thank you.
Så. Ja. Vad skönt att se det här sidan. Ja, faktiskt. Jämfört med, alltså det... Nu är det bekvämt om det var bekvämt om det bar stora stolen. Det var lite underlig sittställning faktiskt. Ja, det var nog man kände lite nu alldeles som att ja, det var inte riktigt perfekt. Det kändes som att det hade gajer för design då de lagade. Ja, garanterat. Men maten var perfekt, alltså han var super. Han var super. Vi ska äta en samma buffé var på tillbaks vägen sa han och så det här. Och alkoholfri drinkar som de lagade vid baren var riktigt bra. Ja, jag tog kanske te att men om jag kanske syns på kindren, men nej, syns inte på kameran. Kanske inte gör. Ja. Nej, men nu ska vi föra till hotellet och check in och så ska vi väl ringa kanske åt Andreas och börja kolla hur han har det och vi ska hitta på ikväll så. Men först så ska vi ta en liten paus. Yes. Han bor tre i sån här. Ja, han väg in. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again.